Hej och välkommen till FCR:s YouTube-sida. Det är vi tre som ni ser här som ska försöka få fart på det här sjunkande skeppet, men åtminstone halvlutande skeppet. Det har gått och småputtrat en liten stund om vi säger så. Ja, en motor har ju typ varit igång av fyra kanske. Så nu har vi bestämt oss för att nu ska vi ta tag i det här. Jag heter John. Daniel. Henrik. Och vi ska få skepp att sjunka igen. Nästan, men nej, vi ska försöka se till att det kommer ut lite mer material på kanalen i alla fall. Ja, precis. Ett gott försök i alla fall. Ja, du har ju redan börjat där borta. Ja, försökt att samla in lite material i alla fall. Så får vi se vad det blir med det. Då man inte har typ, eller då man har noll erfarenhet av det, men någonting bra ska det väl kunna bli av det i alla fall. Det tror jag. Jag tänkte så här. Kan vi inte berätta lite först vad vi åker och vad vi gör? Ja, det kan vi. Ska jag börja? Ja, det är nog lättast. Ja. Jag har ju som sagt, som ni har sett tidigare program, varit och hämtat en Audi RS4 som jag hade ganska storslagna planer för. Planerna är ju kvar och en del, jag har ju slagit lite på trumman åtminstone, men jag fokuserar på 2020. Då kommer det bli en hel del härliga uppdateringar på den bilen. Lite grann som folk har gjort fast med en touch av nytt. Sen har jag även en isbil jag börjat bygga med, en 940 som jag har tunat med Audi-emblem och svetsat bakaxeln och kört sönder de drivaxlarna. Så den står. Sen har jag en Caddy som står, som jag också håller på och lagar. Känns som att jag måste byta tag i saker och ting. Ja, det känns lite så. Ja. Vi fick i alla fall igång värman tills vi började. Ja, den var ju också trasig. Ja. Men nu funkar ju den också. Så att jag är på gång nu. Känns som det. Ja. Vilken av er vill gå på sen då? För att det känns ju som att jag ligger ju lite i lä i det fallet vad det gäller att ha grejer stående. Okej, jag kan gå in här då. Ja, ska vi ta dig på en gång då så Link kan vila lite. Ja, precis. Det går ganska snabbt att avrunda. Jag har en Camaro från 98. Men vi kan väl börja så här. När ställde du upp han på pallbockar? Vilket år? Jag tror det var hösten 14. Ja, det stämmer. Vi kanske ramlar in i 20 nu då. Så vi började med att plocka ur motorn, slet den i bitar, köpte grejer. Sen kom det två barn på det ganska tätt. Sen har det stannat där. Men du är på gång? Ja, det behöver egentligen det som behöver göras. Att kolvarna jag köpte var lite för stora, så vi behöver lite bearbeta blocket. Det är väl typ det. Kommer det hända något under 2020? Ja. Lovar du? Nej. Jo, den måste ut nu. Så vi tar jag igen. Har saknat. Lovar du? Ja, okej, jag lovar. Ja, han lovar. Kolla, nu har ni sett, han lovar. Så det är möjligt att stå precis här under. Sen att det är Henke som klipper det här sen. Ja. Mm. Ja, vi får väl se om det följs med. Ja, jag menar så. Sen, nej, men det är väl ungefär det. Den har vi stått där. Det behöver göras lite. Det blir en helt ny motor. Mer eller mindre. Alla nya delar. Så att men den ska jag ihop. För att jag saknar bilen, om inte annat. Vi kommer ju garanterat göra ett reportage om det. Ja, det kommer jag göra. Även om Johns bil, även om Daniels bil, även om de andra. Vi är ju fler medlemmar i själva klubben då. Mer än bara vi som sitter här. Vi är totalt 12 stycken. Ja, så att vi kommer ju säga hej till allihopa där så ni får se vad vi har och vad vi sysslar med i klubben. För den är ganska bred. Ja, den är väldigt bred. Jaha, ska vi hoppa på nästa? Ja, vart ska jag börja? Har alldeles för många projekt. Hur många egentligen. Audisar har du? Det är ju det som är det väsentliga, det andra är ju bara... Ja, jag har väl tre tror jag. Tror? Ja, jo, tre är det. Ja. Varav en ska jag faktiskt besikta på tisdag. Ja. Och det är väl blivande vinter slash isbil. Tror jag. Någon sånt. Vad är det för något då? En Audi ur S4. Standard än så länge. Bytt ut UFO-bromsarna fram. För att få lite billigare servicemöjligheter. De andra är väl, vet jag inte riktigt vad jag ska göra med än, men de finns där. Sen har jag väl två BMW E30 står, varav en fyrhjulsdriven, som är väl tanken att det ska restaureras till original, något sånt.
Skaffade även en 850 T5R, en T-gul. Och den vet jag att du gjorde en riktigt bra affär på. Ja, ja. Det... Undrar han som du köpte han av, om han är lite bitter. För att du gjorde ju en riktigt bra affär på den. Ja, han är väl inte jättenöjd. Han ville ju inte sälja den egentligen, men var så illa tvungen. Ja. Men han vet ju vart den finns. Ja, och han kommer ju inte få köpa tillbaka. Nej, det nej. Tror jag inte. Men, nej, så det är väl också lite så här... Den är besiktad och funkar utan problem, men det är så här rullande projekt. Så det blir väl att ta fram den till sommaren sen igen. Sen håller jag väl på med lite allt möjligt. Om en biltransport som jag ska byta lite lampor på och förbättra. En båt som ska renoveras nu under vintern för sjösättning till sommaren. Vi kommer ju följa det också. Ja. Absolut. Ja. Som sagt, ditt klipp kommer väl bli det nästa då när du... Ja, jag tror nog det faktiskt. Att det blir väl näst efter det här. Ja. Jag tycker väl också att egentligen att vi ska tala om lite vad FCR är. Ja. Och vad FCR står för. Mm. Det kan vi. Och varför FCR startades. För att det finns ju många bilklubbar som vi var då när vi startade. Mm. Det började 2014 med att jag frågade runt lite folk för att jag tyckte att synen på motorintresse var lite konstig. För jag tyckte att det måste vara det viktigaste är ju att man ska vårda och ta hand om det man har. Det är inte plånboken som sätter fokus. Och med den grundidén så började det med att vi var ute på gatan och härjade. Mm-hmm. Egentligen, med den synen. Och ja, vi var ute och mer eller mindre la en burnout lite här och var. Mm. Ja, för det var väl lite innan min tid. Ja. Jag minns inte exakt när jag hoppade med. Nej. Egentligen, men... Du har ju varit med två gånger. Jo, ja. Så är det. Så är det faktiskt. Men sen i alla fall så växte vi. Och det kommer in folk som höll på med isracing. För de tyckte liksom att ja, men ni verkar ju vara en kul gäng. Mm. Så sagt och gjort. Vi fick med två stycken som höll på med isracing. Och då tänkte vi att det är inte en bilklubb nu har folk med hojar som är med. Så att, då sa vi det att vi gick över och blev en motorklubb istället. Ja. Körde som motorklubb ett tag. Sen tror jag störde mig lite vid det. Och ville förändra. Mm. Och då sa jag det att la som förslag att vi skulle gå över och bli eller kalla oss för en entusiastklubb istället. Mm. Sen är ju frågan vart man lägger gränsen för entusiasm. Ja, jo. Jag ser ju det bara egentligen som att man är väldigt, väldigt driven och väldigt, väldigt kär i det man gör. Ja, ja och det spelar ingen roll vad. Nej, exakt. Mm. Så länge man vårdar och tar hand om det man har, man inte hoppar på det. Och så är ju självklart motorn ledande tråd. Exakt, exakt. Sen om det så är en moped eller om det är en amerikansk muskelbil. Ja. Det har inte med saken att göra nej, egentligen. Nej, exakt. För att vi hade ett magiskt tillfälle i den här lokalen för ja, det är nog en 4 år sedan när vi hade lite galej här. Och det kom väldigt, väldigt olika människor om man får säga så. Med olika intressen hit. Och vi hade liveband och det var jättetrevligt. Mitt under festen så stannade jag festen. Och bad folk att titta sig runt omkring. Då sitter alltså folk som har totalt olika intressen. Det är en som åker en Nissan 350Z och en annan person som åker en amerikansk motorcykel. Mm. De sitter och skrattar och har jättekul med varann. Och sen så sitter en snubbe som åker, får man kalla det för raggabil. Får man? Ja, ja. Det får man väl. Ja. Och pratar med en annan kille som åker en Honda. Mm. Och skrattar och har jättetrevligt. Ja. Och det är lite det jag menar. Vi samlas egentligen allihopa runt en motor. För att det är egentligen där allting har börjat. Mm. Intresset för motorer. Precis. I alla dess olika slag. Mm. Och det var det jag ville samla med First Class Racing. För det är First Class för mig. Och racing, det är en touch liksom. Ja, och då är märken, modell, sätt att använda det, allt det är irrelevant. Ja, exakt. Det är en ganska stor blandning av Nobben-bilarna vi har. Ja, ja verkligen. Oh, ja. Och ålder. Det är ett åldersspann från 18 upp till
Ja, hur gammal är Gandalf? Jag vet inte. För gammal. Ja, han är närmare 60, du ska, 60 du ska, i alla fall. Du ska väl veta vad din svärfar är. Ja, men han är ish 60 någonstans. Vi säger 60. 60. Nu ligger vi in och riktigt pyrt till om han ser det här. Men någonstans 60 bläcket tror jag han är. Mm. 58, 56, men ja, ish. Och det är väl egentligen en summering om vad det handlar. Och sen har vi fått in dragracing. Mm. Och det går ju som tåget nu. De är skitduktiga som håller på med dragracingen. Mm. Där jag är med och petar lite också. Mm. I en liten mån. Men de är extremt duktiga. Ja. De vann för övrigt sin serie. Ja, precis. Vilket är riktigt, riktigt bra. Ja, de fick det gå riktigt bra. Ja. Mm. Det kommer ju bara gå. Äntligen. Ja. Ja. Ja, ingenting gick väl sönder direkt. Nej. Och det har ni också sett. Det finns också en tidigare video på när jag sitter också helt förbryllad och vi visar upp vad de har gått igenom och bara häller upp delar på bordet. Och det var ett litet axplock av det som hade gått sönder i raset på Antons 30-årsdag. Anton är för övrigt en av dem som driver projektet. Och han är även förare. Ja. Motorn sprängdes alltså på hans 30-årsdag. Den är tuff. Men de kom tillbaka från det och de vann serien. Ja, och det är ju med uppstartet av den motorn de kör på nu också finns ju. Ja, exakt. Det kanske man kan länka typ. Här uppe där i ett eller, hörn där någonstans. Ja, något precis. Kommer det lite att ruta. Ja. Mm. Nej, så att... Och vad ska vi försöka fånga med kanalen? Vi ska försöka fånga allt som är intressant. Ja, vi kommer väl göra... Ja, vi kommer göra en hel del. Prata om saker som är relevanta till det hela. Även annat kanske. Ja. Åka runt, kika lite, ta pulsen på omgivningen runt Västerås. Det händer ändå rätt mycket runt Västerås i krokarna. Och det är inte så långt till Stockholm heller om vi åker dit. Så. Nej. Någonting blir det. Så 2020 kommer det hända en del. Så känner du att du skulle vilja bli intervjuad av oss? Hör av dig. Ja. Det vore jättekul. Verkligen jättekul. Vi välkomnar det. Skriv en kommentar. Vi har ju vår Facebook-sida också. Ja. Och Instagram för den delen också. Ja. First class. Precis. Så ses vi. Ja, så ses vi. Så tackar vi för oss så länge. Ja, absolut. Tycker jag. Ha det bra. Hej då. Hej. Typ. Typ så. Ish. Nej, men det blir bra. Ja. Hej och välkomna till Hike. Ja, varför inte? Ja, men du hade polerat vikarna. Ja, det är klart. Men då är ju stora frågan, vad polerar du med? Skokräm brukar jag köra, det blir bra glans i såhär. Ja, det är viktigt. Jag har ju inte riktigt det där bekymret. Nej. Än. Du kammar över, säger jag. Ja, jo, men alltså, det, man har ju lite så, men man måste ju göra vad man kan för att man ska kamma så över. Så, men jag tänkte att, ska jag berätta vad jag har för kalsongstorlek liksom, eller vad? Nej, visa mig. Ja. Det är ju som tre invalido som sitter i soffan här nu. Ja. Det här med tänkandet tror jag över lite grann.